Du är någon YouTube-person. What's up? Idag, det är good times. Jag och min polare, vi ska till Dagsjöfest och dricka av good times alltså. Så jag får gud av er här. Ja, jag ska köra på dem. Kör. Hur känner du? Taggad för mat, good times. Good times, good times, man. Dagsjöfest är galen, säger man. Galen, riktigt. Jag får också hemma och svepa. Var i mitten, man. Är det good times? Good times, man. Good times. Skål, bror. Fett fin alltså, svär på gud alltså. Max, hur känner du för denna mat? Jag har inte bly än, säger jag. En bärs? Bärs, vad ska man göra? Gucci, mannen, Gucci. Du vet, jag är i gym imorgon, centrerade biceps. Alltså, titta på den här jävla biceps. Vad ska man göra, jag vet inte. Det är svär på gud. Han har stora biceps, en favorit som kavaj då. Går det bra, gud. Bring me down, your love is too high. Alla de som tjänar mest, tjänar minst, vem bryr sig? Nu kom skärmen på också. Den var inte på hela tiden. Jag har visst det går på. Jag står här med Miriam Bryan. Ja. Bästa. Hon har good times här alltså. Ja. Hur känns det då? Det känns bra. Det är verkligen, du är trivs och så. Du gjorde bästa showen alltså. Ja, alla skippar. Det var kul. Helt galna, du vet. Det var fett kul alltså. Ja, det var jättekul. Vad har du för tips till unga som har talang som ska bli upptäckta, vad säger du? Jag vet inte. Det första bara orten alltså, svär på gud, tre streck man där. Exakt. Det måste, och sen från Göteborg, det är det viktiga. Det är det viktiga. Det är viktigt att bara köra sin grej. Liksom. Köra sin grej och tro på sig själv och bara ha kul. Good times. Ja. Kul. Men du är någon YouTube-person. Vackra damer, hur känns det? Är det good time? Det har gått jättegott time. Det är good time, det är det jag ser alltså. Bästa! Guys, där fick ni se en liten jubileumsfest. Det var good times, så på gud. Det var fan, jag hade kul med mina vänner där och vi drack och fan, vad mer ska man säga. Det bästa var att jag fick träffa henne, hon är riktig katta, alltså svär på gud. Och om du ser detta, Miriam, jag menar alltså att du är riktig katta alltså. Men det var liksom allt, och fan tyckte ni om det ni såg. Hitta subscribe-knappen, där har gjort fett mycket. Så lovar jag att det blir mer good times i framtiden. Så på gud, vi hör. Pa, bästa.
you call.